Schweiz vinner mot Norge med 6-2. Första perioden var det 3 mål, gör det. Ett från Schweiz och 2 från Norge. I andra perioden var det allt Schweiz, 4 mål, gör det. Och sen i tredje var det 1 för Schweiz. Så Schweiz vinner med 6-2 över Norge. Så Norge är eliminerade från World Juniors. Det är tyvärr för dem. Men nästa år kanske. Som helst, så det finns inget mer match för Norge. Så för Schweiz, de spelar mot Tjeckien imorgon. Om du gillar den här videon, vänligen gillar den här videon och prenumerera på min kanal för mer World Junior-videorna.